Ni klarar er utan mig, va? Det är bra. Så roligt. That's even the one you to go again. Danny boy. Oh, Danny boy. Det reagerar lite efter så här. Åh, men du då? Tja, läget fan. Alltså, det gäller att spela hyfsat. Och jag tror jag kommer åt en knapp. Jag tänder lampan. Nej, det är inte rätt. Det är inte, har de varit ändå hela tiden? Nej, det är så mycket sur. Håll i basen. Jessica, lyssna på mig istället för trummor. Du fick ju närbild på min nästa spår. Det måste du stoppa här. Han har ju basen.